Överlever Jannes fammo. Vad du har tändstickor och grejer? Tändstickor och grejer har jag, för idag ska jag och fammo tända en brasa. Eller vad säger jag ska tända en brasa? Vi kan låtsas att du har kommit i en skog. Indianerna har redan lagat upp åt dig lite stickor. Och så har du papper. Här har du tändstickor. Ska vi se om du klarar av det. Jag eldar med små pinnar och matar på jämt. Så då håller man sig i värme. Och håller sig passligt varm. Men nu har vi några stora klabbar så vi ska inte synda mot det. Och det är faktiskt så att det var min morbror som lärde sig det utan indian som han jagade tillsammans med i Alaska. Jaha. Så vi har släktingar som var i Alaska och jagade björn? Jo, och skjuter björn och låter stoppa upp den. Nu är det tändsticka nummer två. Jo. Vad hände med förra? Det slocknade, jag tog det på nära. Det är nog sånt att det blåser här lite. Du måste skydda från rätt sida, tror jag. Jag har inte någon sån där cigarettändare. Sån där tändare? Jag ska hålla. Men nu brinner det bra. Nu brinner det. Är det slocknar nog när det går? Nej. Brinner det? Nej. Ja. Brännit fingrarna. Nej. Ser du fammo? Ja, men ska det inte brinna i de där tre stickorna? Nu får vi en liten knackkorv stekt här nu. Nu brinner det hur bra som helst. Jag föreslår att vi släcker det här innan brandkorn kommer och hälsar på det. Man ska inte tända brasor i en förort. Nej, det är väl så man ska meddela med det. Man vet ju att om det börjar brinna så man måste låta bli och vänta på att det brinner först. Extreme.